Och nu ska vi vidare. Nej, vänta, Karo. Jag vet att du vill vidare och så, men jag vill bara passa på att säga en grej. Jag har velat säga det länge och jag måste få ur mig det bara. Men vänta, måste vi ta det här? Nej, men jag minns det som igår. Jag var nyss fyllda 18. Jag satt framför tvn hemma i Lund och plockade isär ballerinakex så att man kunde äta chokladen sist. Det var lördagen den 22 augusti 2004 och det hade varit ett motigt olympiskt spel. Stefan Holm hade rivit ett par gånger här och där, men på 2:36 så hade han chansen att avgöra finalen. Stryker sig över huvudet. 2, 3, 4, 5 gånger över ansiktet. Tror han tar chansen? Tror det. Jag tror han tar chansen. 2:36. Stefan Holm, det kan vara ett guldhopp. Här kommer Stefan fram mot ribban. Upp där och kan göra det! Under ärevarvet så passerade Stefan trestegsfinalen och om det var jämnt i höjdhoppet så pågick en utklassning i sandlådan. Christian Olsson, kanske ett guldhopp i Aten-OS. Kanske ett guldhopp i Aten-OS redan nu. Det är långt kvar, för det där meter långt, det är inte 18 meter, men det är en väldigt fin träff han får, Christian. På ansatsen. 17 steg. 40 meter från bankarna. 20 kvar nu. Vänster upp mot fot. Vänster. Och där kommer han iväg på riktigt långt. Ja, det där är kanon. Över 17:75 tror jag. Och vit flagg också. 17:79. 17:79 på Christian Olsson. Det är ett nytt svenskt rekord. Vi har det till OS-guld. Under dessa gyllene 20 minuter så satt du på läktaren som nybliven olympisk mästare efter att dagen före deras finaler kammat hem ditt guld. Allra mest intresserade är vi av Carolina Klüft på ny årsbästa höjd 1,91. Hör jublet för Carolina Klüft! Oj! Vilken idrottshjälp! Oj, det var bra. Riktigt bra av Carolina Klüft. Det skulle vara kul att få ett riktigt, riktigt långt hopp här i tredje omgången. Kom igen nu. Det är långt. Är det röd eller vit flagg då? Ja, det är vit flagg. Och nu kör de sista 100. Passerar amerikanska Gina Burrell. Hon har tjejer framför sig. Men uppe på tredje plats just nu. Hon kommer att vinna sjukkampen. Nu, där har vi OS-guldet till Klüft. Karo, jag vill bara säga tack för upplevelsen och det är en ära för mig att få presentera prisutdelarna i kategorin Årets kvinnliga idrottare. Stefan Holm, Christian Olsson och Carolina Klüft! Ta dem! Spring! Ja, hörni. Aten kommer ju alltid att vara våran stad. Och jag måste säga att även om man då minns ju att du gjorde 29 raka tävlingar, vann du bara i sträck så. Men ändå måste jag säga att det man minns från dig, Christian, det är ju ändå när du står där med ditt killerface och bara blåser upp hela ansiktet. Och ser så jäkla förbannad ut. Det känns som du ska ha igen någon. Vilket killerface. Är det det du kommer ihåg? Ja, det kommer jag ihåg. Vad stort. Alltså av alla oss tre, är det du kommer ihåg hos mig? Alltså, Stefan Holm, liksom OS-guld i höjdhopp, men också OS-guld i tix. Ja, men jag menar Karo. Tre VM-guld och OS-guld och EM-guld och... Ja, okej då. Vi är kanske lite egna, men det är kanske också det som krävs, tänker jag. Men nu kan vi väl kanske göra det här tillsammans. Är ni med nu? Yes. 1, 2, 3. De nominerade är...
Alexandersson klarar favorittrycket och blir Europamästare. Tove Alexandersson har totalt 53 mästerskapsmedaljer i orientering. På VM la hon 2 guld och 1 silver till listan. Samma resultat blev det på sprint-EM. Tove Alexandersson, hon stormar mot ett EM-guld. Och det gjorde ingen förvånad att Tove vann den totala världskuppen för 9:e året i rad. Isabelle Haaks servar kommer upp i över 100 km i timmen. Ah, det är servess igen! Världens främsta volleybollspelerska är tillbaka i Italien och det med besked. It's been an incredible watch. Med sitt klubblag Conegliano vann La Regina di Svezia, Sveriges drottning, 4 av 5 möjliga titlar. Just poetry in motion. Som det svenska landslagets ankare ledde Haak Sverige till silver i både European Golden League och Volleyball Challenger Cup och till 1/8-final i EM. Haak igen! Och hoppar in den där till matchboll! Man är sen, det är ett faktum. Sverige 3-1 besegrar Tyskland. OS-mästaren Sandra Näslund åker på en egen nivå. Hon gör det från första metern. Näslund på väg mot ytterligare ett VM-guld. Det tredje i samlingen. Där för tredje gången. Den gångna säsongen vann Sandra Näslund samtliga tävlingar hon ställde upp i. Det gav vinst i den totala världskuppen och VM-guld både individuellt och i mix. Sandra Näslund, 6 år, Kramfors, totalt överlägsen. Vilken superstjärna! Sandra Näslund! En talande jämförelse är att Sandra under året slog Ingmar Stenmarks rekord på 15 raka världskuppsegrar. Näslund har nu vunnit inte mindre än 18 stycken i rad. 32 seger i karriären är klar där i Reiteral och Sandra Näslund är ju fullkomligt makalös. Här har vi världens bästa, Sara Sjöström, än en gång alltså, världsmästare. Sara Sjöström har under sin karriär tagit inte mindre än 21 individuella VM-medaljer. Fler än Michael Phelps tidigare medaljrekord på 20 medaljer. På årets VM i långbana visade Sara sin kapacitet med 2 guld och världsrekord. Och vinnaren är... Sara Sjöström. Hon är alkemisten som utvinner guld ur klorerat vatten. Sara Sjöström vinner kategorin Årets kvinnliga idrottare för andra året i rad. Och det är hennes 7:e statuett från Idrottsgalan. Gratulerar. Ja, grattis. Ramla inte ner. Tack så mycket.
Alltså det är så häftigt att ta emot den här från den här guldtrion i Aten. Alltså vilken ära. Och otroligt. Och så här, jag har inte plats med fler sådana här längre. Nu får ni sluta. Jag ska nämna ett stort tack. Och verkligen bara en stor ära att få vara nominerad. Och också få en återblick till det fantastiska idrottsåret som vi har haft här i, för hela, ja, för svensk idrott. Och det är bara, ja, jag älskar bara att hålla på med simning. Och ja, kul att få sådana här också. Ja. Tack så mycket.